God förmiddag, satt upp en, köpte en ny sån här till håret. En liten Eurosettis. Jag ska lägga in den i sovrummet. Jag ska ta frukost nu, klockan är 8:30. Jag låg lite längre för jag kom inte i säng förrän 1 i natt. Jag har faktiskt rullat ner för jag fuldansade igår. Ja, det var inget märkvärdigt alls, men det var bara så skönt. Och liksom, ja, men det var så skönt. Det behövdes. Lyssnas lite på musik och lite så. Nu ska jag äta frukost som sagt. Jag ska försöka få fram min kaffekokare. Den är där inne. Ja. Och så ska jag, ja, varför säger man alltid vi? Jag ska kolla på Lisette. Hon gör ju en vecko veckovlogg på 44 minuter. Älskar det. Och den kommer ut en gång i månaden. Så liksom, nej men jag väntar ju på henne. Fokus. Så, 12 minuter över, 9 stod den över precis. Jag ska ta ut min fläkt i hallen. Gud, här var ljust. Fast jag har mina gardiner här. Nu ska vi se här, vi stänger av den så länge. Så gör vi igen. Här är väldigt jordkjusen hälsan. Oj, helvete. Oh, jag glömde bort att min brödrost var inkopplad i samma förlängningsläde som. Så den höll på att ramla ner på golvet. Inte så bra, för den är relativt ny. Jag fulldansade igår, som jag berättade innan. Och då har jag tagit ner persiennerna så här. Sjukt mörkt, så jag ska ta upp dem nu och sen ska jag byta om och fixa i badrummet. Tjusen hejsan. Badrummet. Och här är en fluga som inte hittar ut. Och det är inte lönt att komma ut på balkongen i heller, lilla fluga, för du vet inte om du kommer ut där i heller. Så mycket bättre. Nu blev det jättemycket motljus och så tappar jag den. Och här är min hårklämma som jag ska använda så att mitt hår är i vägen. Och så ska jag koppla dem faktiskt. För kåporna är bra. Jag älskar dem. Vill använda dem hela tiden. Jag ska faktiskt starta. Nej, den var faktiskt igång där, ja. Så jag får lite ladd till min dammsugare faktiskt. Kan släcka lampan här. Den behöver inte vara igång. Så de ska kopplas i med lite musik. Jag ska sätta upp mitt hår. Och hoppas på att jag inte blir allt för nördig under tiden jag håller på här innan nu. Nu ska jag bara plocka ut, fixa och spraya ner som en idiot. Jag skulle byta om också. Just det. Jag har tagit in allting utom marmelad, men det gör ingenting. Fjärrkontrollen till fläkten lägger vi på fläkten. Så. Jag ska byta om till dessa, för där är bättre fickor, men ändå väldigt dåliga fickor. Jag ska ha boxershorts. Och jag ska ha detta linnet. Så att det som jag har på mig nu var mer mys till frukosten. Vi ses när jag ska fixa med dammsugaren helt enkelt. För då ska jag ta mig en liten paus. Och jag ska rensa den på hår. Och tömma den här där som allting samlas i helt enkelt. Det var det som är tanken idag. Så. Jag satt faktiskt 30 minuter och jag är lite tidigare klar.
jämt till grunden. Nu är allting underplockat, allting är nedtryckt med rengöringsmedel till mig, så att jag är full med rengöringsmedel, känns som oh my god, oh gud, jag luktar bara klorin. Det är som spray som man, oh gud, alltså jag kan inte säga att jag blir hög på det, med det att den är så stark. Men jag är så lätt tvungen när jag kör in all in fan vad det var, så att säga, så gör jag det. Alltså det är inte lönt att göra bara halvdant. Och det är så mycket skönt när jag gjort det. Och jag tror att jag kör här inne imorgon. Men nu ska jag fixa med min dammsugare. Som står här och väntar på mig. Jag vill inte visa hur det ser ut under till. Alltså till och med så att jag tycker det är äckligt. Och det är mitt eget hår. Och klockan blev 9:46. Så det går bra. Det går, och jag stressar inte. Jag skyndar inte på. Jag kan inte stressa i badrummet. För jag, det blir så halt. Så jag får gå försiktigt. Jag halkade precis i början. Efter jag hade varit. Jag har ju duschat. Och sen när jag skulle ta ut mina shampoo och whatever stuff. Så halkar jag till lite. Alltså jag ramlar inte. Det var bara det att okej. Okay, jag måste vara mer försiktig. Jag kan inte bara gå och klampa liksom. Så jag har hittat. Nej, den rullar iväg. Det gick inte. Jag hittade en haj. Så jag tänkte liksom dra ut. Och liksom så. Och så ska jag tömma den här hållaren också. Vilken hemsk vinkel. Shit, perfekt. Jag sitter här nu i stora rummet i det gröna bordet. Skål. Jag har slavat mig att dricka, alltså. Det är inte konstigt att jag är törstig. Jag är färdig med badrummet. Nu ska jag bara grejerna sätta sig, men du måste torka först. Jag har torkat av det värsta vattnet, men det är alltid lite fuktigt kvar. Och jag har satt in, vad heter det den? Precis den. Tvål och shampoo och det värsta. Och där är en sån koppling i golvet. Jag måste ta med min klocka faktiskt. Till tvättmaskin. Tror jag att det är till. Mamma säger det i alla fall. Jag har ingen koll alls. Det hade varit skönt att kunna ha tvättmaskin i lägenheten. Nu när man har kopplingen i alla fall. Men det kostar mig extra. Och hyran här är inte jätterolig, så så då får jag prioritera. Och jag har inga problem med att gå ner och tvätta. Det är bara det att man måste lufttorka i lägenheten. Jag sitter här för att jag ska avsluta och ska fixa till mina naglar. Ska fila ner dem lite. Trycka igång filmen som är i där. Och bara mysa helt enkelt. Och vänta in tiden till lunch. Och så ska jag ta fram kotletter. Jag är jättesugen på kotletter idag. Jag ska ta fram dem i morse. Men det blev inte. Jag tycker inte. Jag har börjat vänja mig vid kylan. Att den är hård när jag öppnar den. Men frysen är jag inte vän med. Jag är inte det, så jag öppnar den många gånger ibland. Jag öppnar den flera gånger om dagen. Och så glömmer jag någonting, så måste jag öppna den igen. Det är lite så som kylan. Den öppnar jag flera gånger per gång jämte till situationen, så det är helt sinnessjukt. Jag är sån. Det är inte här vad det har varit alltid sen jag flyttade från gruppboendet till min egna lägenhet. I Arlöv. Så ja, nej. Usch, febla. Men jag är nöjd över vad jag har gjort. Alltså jag är riktigt nöjd. Jag har fixat med dammsugaren också. Så det var tutt ut att köra där. Jag ska koppla den här dammsugargrisemajsan. Det är en sån terminal.
den jag ska ha min dammsugare får inte, alltså den får plats i städskåpet, men det är ju ingen el. Då måste jag ta ut dammsugaren och den här terminalen eller den laddningsgrejen och koppla den till ström, ladda den under natten. Alltså jag kommer inte göra det. Ja, då har jag den hellre framme. Och om jag vet med mig att jag ska dammsuga imorgon, då trycker jag in den. Den laddar under natten. Om jag glömmer det, ja då får jag, ta min sopkvast. Alltså liksom, jag vill inte ha den illad hela tiden. Jag vill egentligen ha den till strömbrytaren, men den här knappen, den blir fel. I så fall, jag vill inte ha den där inne heller. Jag vill ha den bakom tvätten, typ bakom den här tvättställningen. Det är där det känns bäst att ha den, för då syns den minst. Alltså man kommer inte liksom, jag tror inte det i alla fall. Jag tror inte, för kvastet är inte, det är mer där nere, den är lite tjockare jämte till där den allting sparas, skiten och vad är det heter den motorn och whatever stuff. Så det är som, men yes, ching chong balong. Jag ska ta mina fjärrkontroller. Det är till Blu-rayen, det är till TV:n och det är till min fläkt. Och så ska jag sitta här och fila och ching chong balong helt enkelt. Alltså det ska bli så mysigt. Ska justera. Den naglen, jag vet inte hur jag ska få den till att bli snygg. Alltså när den bara får växa helvilt. Alltså det är helt sjukt. Jag måste verkligen sätta mig ner varannan vecka och fixa med mina naglar. Faktiskt. Vi ses med en ny uppdatering imorgon. Och det blir 3 dagars videos. Jag vet inte om det blir en hel rätt igenom en och samma. Eller om det blir uppdelat. Jag kan inte svara på det. Vi får se lite hur långt det blir överlag. Och lite så. Ja. Och jag kommer att redigera denna idag också. Det var jätteskönt att göra det igår. Den blev inte så jättelång. Vi ses imorgon. Ni får ha en bra förmiddag. Och whatever stuff.